Är du på baksidan eller framsidan? Ja. För 100 gånger gilt sitter jag här och ska säga någonting fint om Karlskrona. Vilket är typ det lättaste som finns för mig. Vad är det som gör Karlskrona så speciellt då? Det finns en själ här. Var man än står i Karlskrona så tittar man sig omkring och ser den, känner den liksom. Och för mig var det precis lagom mycket puls och energi att växa upp i. Men också ett lugn där man kunde utvecklas som människa och musiker. Det känner jag fortfarande varje gång jag kommer hit. Och det är väl det som alltid drar i mig var jag än är i världen. Och jag tror att alla karlskroniter delar den känslan på något sätt. Borta bra, men hemma bäst också. Vi har spelat i typ halva världen 15 gånger. Men det är alltid något speciellt att spela i Karlskrona. Och det är därför vi väljer att göra Royal Republics största konsert i Norden någonsin. Här i Karlskrona lördagen den 16 december. Wham, bam, here I am. Vi ses alla till arenan. Puss!